Kikki Danielsson chockar med nya bilden, så är vi inte vana att se henne. Kikki Danielsson brukar dela med sig av roliga bilder på Instagram. Men hennes senaste bild visar upp en sida vi inte är vana vid att se. Den folkkära sångerskan Kikki Danielsson, 71, har en lång och gedigen musikkarriär bakom sig. Hon har bland annat deltagit i Melodifestivalen hela 10 gånger och Eurovision Song Contest 2 gånger. På sina sociala medier delar Kikki ofta med sig av sin vardag och ger följarna en inblick i hennes liv. Det som ligger allra varmast i Kikkis hjärta är humorn och hon publicerar ofta roliga bilder på sig själv samt annat kul som hon hittat online. Med det sagt är det mer sällan som vi får se stjärnan publicera något seriösare bilder på sig själv. Men det är just det som hon gjort nu. Kikki Danielssons ny bild, så är vi inte vana vid att se henne. I slutet av mars delade Kikki nämligen en bild på sig själv på Instagram där hon sitter ner och ler mot kameran. Som det ser ut verkar hon vara lätt sminkad med fönat hår, iklädd en grön kappa. Dansbandsstjärnan fullständigt strålar. Till inlägget skriver hon: ni har väl inte missat att Kikki är med i SVT:s fina musikfilm där hela 25 artister, en mängd studiomusiker samt en stråkorkester framför ABBAs Thank You For The Music. Punkt. Vilken hyllning till musiken som en sammanhållande kraft. Finns att se och njuta av på SVT Play. Följarnas reaktioner efter Kikki Danielssons nya bild, fräsch och snygg. På sociala medier är vi inte vana vid att se Kikki på det sättet, vilket i sin tur gör att följarna i kommentarsfältet jublar. Många vill passa på att ge Kikki en komplimang för hennes härliga bild. Fin bild, du ser så fräsch och snygg ut, skriver en följare. Fin bild, Kikki, hälsar en annan. En fin video där fina du är med, ser att du ändrat frisyren som klär dig. Men allt klär en skönhet, skriver en tredje. Fina och bästa Kikki, hälsar en fjärde.